Varför mår vi människor så dåligt när vi har det så bra? Det är en bra fråga. Vi börjar så här. Varför lider vi människor överhuvudtaget? Har det uppstått något fel i evolutionen? Nej, det har inte uppstått något fel i evolutionen, även om man kan tro det ibland. Vad ska lidandet tjäna till? Universum fungerar precis som universum ska fungera, efter en viss bestämd princip som handlar om motsatser. Allt i universum har sina motsatser. Vått och torrt, ljus, mörker, lätt, tungt, glädje, sorg, tillfredsställelse, otillfredsställelse, balans, obalans, upp och ner, medveten, omedveten, kunskap, okunskap, kärlek eller hat. Hela universum är uppbyggt efter sina motsatser för att någonting överhuvudtaget ska kunna existera. Hur skulle det se ut om inga motsatser fanns? Ja, det skulle inte fungera så bra. Så, principen i universum handlar om det här. För att uppleva det positiva i livet så behöver vi uppleva det negativa i livet. Hur ska man veta om något är positivt i livet om inte först har upplevt det negativa och tvärtom? Enda sättet att veta om någonting är positivt är att man har upplevt det negativa i livet. Det är så livet fungerar. Lidandet startar när vi föds in i den här världen. Vi föds in i livet med ett lidande av smärta. För barnet så innebär den första åren olika former av lidande kopplat till barnets primära drifter. När barnet sedan växer upp så blir livet mera komplext och barnet upplever flera former av känslor. Känslor utvecklas före i barnet än vår förmåga att tänka. När vi gör fel saker i livet så uppstår det negativa känslor. Och när vi gör rätt saker i livet så uppstår det positiva känslor inom oss. Positiva och negativa känslor är våra moraliska kompass i livet. Men när vi gör rätt saker i livet och vi ändå upplever negativa känslor, ja, då är det någonting som är fel. Människan har en förmåga att tänka negativt om sig själv, även om de gör rätt saker i livet. Det här handlar om mänsklighetens största problem, tänkandet. Vårt tänkande är antingen vår tjänare eller vår slav. Mänsklighetens största problem handlar om att vi skadar oss själva med hjälp av våra egna tankar om oss själva. Det här fenomenet är vi nog helt ensamma om att ha som varelser på den här jorden. Människans evolutionära utveckling när det gäller att undvika sitt egna lidande inom sig själv är fortfarande underutvecklad i vår del av världen. Det enda inom oss människor som inte är självreglerande är just vårt egna sinne, våra tankar. Allt annat inom oss i vår kropp så regleras allting helt automatiskt till en bra inre balans. Men vårt egna sinne måste vi balansera själva. Det sker inte automatiskt. Eftersom vårt eget sinne lever sitt egna lilla liv med tusentals olika tankar varje dag som kommer till oss i sinnet, som påverkar oss negativt på olika sätt och gör att vi skapar vårt egna lidande med hjälp av våra egna tankar. Kan man som människa inte kontrollera sitt sinne, sina negativa tankar, så leder det till lidande som ofta i sin tur leder till psykisk ohälsa i olika former. Som dålig självkänsla, konstant ångest, negativa tankar om min egna självbild, depression, självhat, och det kan leda till självdestruktiva beteenden som ett beroende. Så många människor med psykisk ohälsa äts upp av sina egna negativa tankar om sig själva. Och allting det här handlar om att de saknar verktyg och kunskap för att ta hand om sina negativa tankar.
Och sen är det så här att alla negativa tankar skapar negativa känslor. Negativa tankar och negativa känslor skapar i sin tur negativa handlingar i livet. Människan i västvärlden har i allmänhet svårt för att styra över sina egna tankar, känslor och handlingar. Varför är det så här? Människor här i västvärlden får i allmänhet inte lära sig någonting i skolan eller hemma om hur deras egna sinne, tankar, självbild och hur deras känslor fungerar. Och när man inte kan reglera sina negativa tankar och negativa känslor så leder det ofta till olika former av psykisk ohälsa. Det man inte vet någonting om, det kan man heller inte göra någonting åt. Det är en av universums principer, kunskap och okunskap. Vi människor föds in i det här livet i ren okunskap. Allt i livet måste vi få lära oss ifrån andra ifrån början för att vi ska kunna klara av vissa saker. Och det här gäller även kunskapen om hur man tar hand om sina negativa tankar och negativa känslor. Men den här kunskapen lärs inte ut i vårt samhälle, varken i skolan eller hemma. Så när en människa inte kan kontrollera sina egna negativa tankar och känslor, så måste man ändå på något sätt reglera det här negativa inom sig själv. Och det är då man gärna söker upp en aktivitet eller att man tar någon substans för att motverka allt det här negativa inom sig själv. När man stimulerar sig med en aktivitet eller med hjälp av en substans som man tar, så upplever man en form av tillfredsställelse som är en form av lycka. Men vi alla vet att lycka är något annat än en chokladkaka. Människor som inte kan hantera eller reglera sina negativa tankar och känslor blir oftast beroende av yttre aktiviteter och substanser för att må bra. De är oftast villkorade att bara söka lyckan utanför dem själva, eftersom de inte kan odla inre lycka i dem själva. De har inte fått lärt sig hur man gör. Kan man inte själv producera inre frid, lycka och harmoni, så måste man få det på något sätt. Och då söker man det i olika aktiviteter eller substanser som man tar. Vi människor vill må bra till varje pris. Så jakten efter olika aktiviteter och substanser dygnet runt orsakar oss bara mer och mer lidande. Människor med psykisk ohälsa sitter fast i ett ekorrhjul i sökandet efter den yttre lyckan. Och de plågas av sina negativa tankar och ett stort känslomässigt lidande. Så de har inget annat val än att söka upp aktiviteter och substanser för att de ska må bra i livet. Om du känner igen dig i det här med att du inte kan kontrollera dina negativa tankar och negativa känslor, och att du har problem att styra över dina handlingar i livet, att dina begär styr dina handlingar i livet mer än du själv med din mentala vilja och förmåga kan styra över ditt liv, och att du lider av någon form av psykisk ohälsa, ja, då har du kommit helt rätt. I min bok Buddha på ren svenska så får du lära dig allt om hur man blir mästare över sina egna tankar och negativa känslor för att kunna styra över sina handlingar i sitt liv. För då är verklig psykisk hälsa möjlig. Och det är vad Buddha lärde ut. Och hans metod handlar om att lära sig att stoppa lidandet i sitt liv. Ingenting annat. Inget religiöst, inget andligt, inget flummigt. Bara öva upp förmågan att ta kontrollen över sina tankar och känslor. Min bok finns, de böcker finns online. Och till den här boken så får du en hemsida där du laddar ner gratis guidade meditationer för support med din dagliga meditation. insiktsmeditation.com. Och så glöm inte att meditera mera så blir du lycklig på fredag.